Tobias Lewicki spelar med Trelleborgs FF resten av säsongen. Hur känns det? Det känns jättebra. Det är kul att vara igång igen. Hur upplever du stämningen här i TFF? TFF, alltså alla, direkt när jag kom så har alla varit jätteschyssta och verkligen tagit in mig i laget. Och det är en jättebra grupp, så jag är jätteglad att vara här. Hur har det funkat på träningarna under den veckan som du varit här? Det har gått bra med tanke på att jag har inte varit igång på ett tag. Så det är min första träning här, eller det blev min första träning på nästan en månad. Så det, jag tycker det har gått bra med tanke på omständigheter. Vad tycker du om kvaliteten här i truppen? Det är ett jättebra lag. Jag är förvånad att de ligger så långt ner i tabellen. De tycker de förtjänar att ligga högre upp. De har en del i otur. Vad tror du att du kan tillföra TFF? Jag ska göra allt för att kunna få hjälpa laget. Alltså jag är snabb, teknisk, bra på att utmana. Så jag kommer göra det jag är bra på. Hur har du följt TFF så här långt i år? Har du någon koll på laget sådär? Alltså, laget har jag inte. Jag har följt hur de ligger i tabellen och hur det har gått för dem. Men spelarna har inte jag haft så jättebra koll på. När blir den första match med TFF? Det är en bra fråga. Det är inte upp till mig, det är upp till tränaren. Men om någon vecka kanske. Du hinner inte bli klar till Assyriska? Nej, jag hinner inte bli klar till denna matchen här som kommer. Hur ser du på resten av säsongen då? Det är mycket poäng kvar att spela om. Och nu ligger vi på kvalplats, så vi ska ju komma bort därifrån.